Hej allihopa och välkomna till hissen på Nordisk Film. Nu ska vi ner en våning till garaget. Sen så åker vi upp till bio. Och sen tillbaka till Indien. Vad gör du då? Så, hissen stannar lite. Jag känner det. Ja, jag ser det att jag känner det. Nu blir det trean först. Till biografen. Mycket fin hiss här. Jo, en kona ser ut då. Här uppe ligger Bion Nordisk Film. Den är en biograf som erbjuder både Fredrik Eriksbio och Arne Bio. Och så vidare. Nu kommer vi ner till Galleaplan igen. Tack för att ni tittade.